Hans P. Lindblad har ett mediebolag som publicerar kreationistpropaganda på sin YouTube-kanal. I 6 kortfilmer får Anders Gärdeborn lägga ut texten om hur saker och ting verkligen ligger till. Den samlade vetenskapen, som fram till nu bara har stått och tvekat i mörker, får nu rätt väg påvisad av Gärdeborn. Här visar Anders Gärdeborn hur den fossila databasen borde se ut om evolutionisterna har rätt, och hur den faktiskt ser ut enligt Gärdeborn. Det förekommer en del förvirring om vad sediment är och vad kambrium är, men poängen som Gärdeborn gör är att kambrium är skapelsetillfället. Och i stort sett samtliga de här stammarna dyker upp plötsligt i det här lagret då som heter kambrium. Alltså från början så hittar vi de här bakterierna och algerna, de encelliga organismerna, och sen bara så dyker hela bredden på biologisk variation upp över natt i princip. Jo, visst säger han att stammarna dyker upp över en natt. Först, en stam eller filum är en mänsklig klassificering. Att många organismer har sitt tidigaste belägg i kambrium tyder bara på att man klassificerat arterna i olika filum efter att ha undersökt dem i ljuset av evolutionen. Idag vet vi vilka organismer som har utvecklats från vilka över tid. Sen vill jag också säga att kambrium är en period som är längre än en natt enligt vetenskapen. Den långa tidsrymden är inte en konspiration bland biologer. Biologer, kosmologer, geologer och paleontologer är överens om att kambrium, som sträcker sig över 50-60 miljoner år, är namnet på den period som blev avlöst för 490 miljoner år sedan. De livsformer som hittades på den tiden var inte människor, kaniner eller ens giraffer. De har tillkommit senare efter kambrium. Igen, det här är ingen biologisk konspiration. Gärdeborn har inget vidare stöd för sina utsagor.